Ja, så här är Olav Trøndelag från Norsk Ringkringkasting då, eller vad fan det heter. Vi ska ha en intervju här med en dum svensk som kommer från Sverige. Ja, det gör han ju då. Vi vill fråga honom, det är så som nu förstår jag att här i Norge har vi börjat prata så konstigt. Vi pratar så konstigt norsk, det är inte riktigt norsk, det är någon sorts brytning. Och därför vill vi fråga den här svensken. Är det på sån måte att dere har kommit hit med deras starka personlighet och gjort att vi inte kan snacka norsk riktigt ordentligt? Ja, så ja, jag hörde inte riktigt vad det sa där. Kan ni förklara det lite närmare? Ja, nej, jag menar inte närmare mikrofonen. Jag menar, kan ni förklara dem lite närmare? Ni hörde jag snore här och så. Ja, det ska ha den flesta så. Ja, så må jag fråga dem en gång till. Nu är riktigt snill här. Kan ni förklara varför detta är så på denna vis? På denna måte? Ja, kan ni göra det? Ja, det kan jag göra. Det beror på det, förstår du, att jag har en stor sån där... Ja, stor sån där grej. En stor grej då? Ja, en stor grej. Så du menar att för det att de har en stor grej så kan vi inte snacka riktigt norsk? Ja. Jaha, så må jag kick på den grejen då? Ja, jag ska ta fram den här nu. Jo, den är stor. Ja, det är bara... Ja, det... Det var ju en kämpestor grej då. Men så må jag ta fram min grej då. Ja, det kan du väl göra. Ja, ska jag ta fram min grej? Jag börjar nästan prata som dere. Sån här min grej då. Ja. Ja, det var Olav Tryggvesen, eller vad han heter, eller vad det var, Trøndelag från den norska ringkringkasting här då. Så har väl inte mer att säga här då, så... Kutte dig där! Kutte dig där!